bjuda? Nej, mer bara. Hallå? Ja? Vill du smaka? Ja, tack! Vad smakar de? Det vet jag inte! Stoppa inte dem i öronen nu, du. Så det blir helt stopp. Eller så den får överstånd en gång. Hela avloppet. Har du fått? Nej, jag har inte fått. Nu har du pizza. Och vad bra. Filmar du nu igen? Det är ju pizza här. Ja, det är semester. Oj, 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 vilken vacker bil. De var goda. Hej Victoria, nu är du i vägen. Alltid. Och det här har vi fina Macromarket. Oj, oj, oj. Hej så länge.